Vad tror ni om EM då? Vad tror ni? Hur tror du det kommer gå för Sverige? Positivt gäng. Nej, det kommer inte gå bra. Jag tror inte det. Alltså, så, problemet med Sverige är att vi inte har ett lag. Så är det. Vi har ju bara en spelare. Det är Zlatan. Det är det enda vi har. Sen har vi bara 10 man som springer runt på plan och är förvånade att de spelar i samma lag som Zlatan. Det är därför vi förlorar. Alltså, det är liksom 10 man som springer runt och försöker ta selfies med Zlatan i bakgrunden. Medan de spelar bara, mamma jag spelar med Zlatan!